Det är ju jul snart, Stefan Sauk. Ja. Vad önskar du en julklapp? Jag fyllde år i somras, så då hade jag liksom, vad fan. Då frågade min dotter, vad ska man ge dig, pappa? Ja. Så då kände jag, upplevelse. Upplevelse gillar jag. Kickjunkie som jag är. Så. Men vad finns det kvar då? Ja, det är ju det, va. Det finns säkert flera saker kvar. Det gör det. Men jag vet inte, jag har faktiskt ingen önskan i julklapp. För att... Det där är också sånt där, det har blivit så genomkommersialiserat hela den där traditionen. Alltså folk har ju sån jävla ångest och springer som skådade råttor nu månaden före jul och ska hinna med allting. Och allt ska vara klart för jul, allt ska vara klart för jul. Och sen när de väl kommer till julen så liksom tar de tre julsnapsar och sen somnar de på hörntänderna i soffan. Och sen är de borta, va? Och sen när de vaknar och det är fight. Liksom, det är inte det här. All right. Det här. Samtalen kring lägerelden på savannen, de är fantastiska. Sådana samtal och sådana moment skulle man vilja att julen innehöll. Egentligen. Om du skickar en julhälsning till någon, vem skulle det vara och vad vill du i så fall säga? Till någon speciell person? Ja, eller till svenska folket kanske. Ja... Alltså vi lever ju i en... Det är rörigt i världen. Det är väldigt rörigt i världen. Och det gungar lite i båten just nu. Men det ordnar sig alltid. Ha förtröstan. Att ha förtröstan är en rätt bra grej. Jag håller på att lära mig det själv faktiskt. Som konstant slåss med mina demoner och oroar mig för massor. Det ordnar sig. Det blir bra.